Jag ska bestämma talet A här. och Jag ser att jag har en massa parenteser på vänster vänstersidan. Så jag börjar med att multiplicera parenteserna med varandra på det här sättet. Så vad får vi då? 2x gånger x. Det är 2x upphöjt till 2. 2x gånger 4. 2x gånger 4. Det blir 8x. Minus 3 gånger x, det blir minus 3x. Minus 3 gånger 4 är minus 12. Och den här högersidan får jag till 2x i kvadrat plus ax minus 12. Och då ser jag det att den och den tar ut varandra. Och så ser jag minus 12. Minus 12. De tar ut varandra. Så kvar här har jag 8 minus 3x. Och det blir 5 stycken x där. Lika med a gånger x. Och då ser jag att om 5 gånger någonting är lika med a gånger någonting. Och det ska vara lika mycket. Då måste a vara lika med 5 här.